oförskämt, tycker jag. Därför att har man så pass stor vinst så behöver man inte höja priserna. Liftföretaget Skistar presenterade idag resultatet för den gångna vintersäsongen. Och med en vinst på drygt 500 miljoner gör företaget ett rekordresultat och drygt 20% bättre än säsongen innan. Vi har haft något fler skiddagar den här vintern än vi hade förra året. Och det ligger i princip på den nivå som är högst någonsin. Så att jag tror att det är en säsong tidigare som har varit i paritet med den här säsongen. Men annars är det rekordnivåer. Men trots rekordsäsongen så chockhöjs liftkortspriserna till den kommande vintersäsongen. En genomgång som nyhetsbyrån Direkt låtit göra visar att ett veckoliftkort i Sälen höjs med drygt 8% och skidåkarna får därmed betala runt 2000 kronor för en veckas skidåkning. Liknande höjningar görs även i Åre och på flera andra av Skistars anläggningar, visar granskningen. Men vi höjer ju priserna för att egentligen kompensera oss för de kostnadsökningar som vi har och de utvecklingsinsatser som vi gör. Inte så smart av dem, tror jag. Jag tror att det kanske blir färre liftkort och samma inkomst, men det var väl inte så lyckat. Men höjningen av liftkortspriserna verkar inte skrämma skidsugna turister. Bokningsläget inför den kommande vintersäsongen ser betydligt bättre ut nu än inför förra årets rekordsäsong. Trots att det är tidigt då, så vittnar det väl om att efterfrågan kommer att vara fortsatt stark.